Vi ska nu hoppa rejält tillbaks i tiden och titta på den första bilen som kom till Västerbottens län. Och det var den gamla apotekaren Jon Haraldsson Hedin från Lycksele som köpte den här bilen år 1900 i Stockholm. Och tanken var där att han skulle kunna använda den i sitt arbete som det nya perfekta fortskaffningsmedlet. Men det här lyxåket visade sig inte gå så bra på hemmaplan som det var tänkt, utan det blev ett praktfiasko. Ja, det är en Benz Victoria 1899 som en apotekare då från Lycksele hade varit på kurort i Tyskland och märkt de här, för den är ju byggd i Tyskland. Och när han kom hem då hittade han den här i Stockholm. Begagnad måste han väl ha varit, för det var år 1900 då. Så någon hade väl kanske köpt den och bytt in den, om man säger, på någon affär där. Så han köpte den och tänkte att han ska använda den, för han hade ju medikamentförråd. Alltså han var ju apotekare i Lycksele, men hade även i Degerfors, alltså det nuvarande Vindeln. Så han har tänkt kunna åka däremellan, men det visade sig väldigt svårt, för det fanns ju inga riktiga vägar på den tiden. Så redan när han tog hem han på järnväg till Hällnäs och skulle köra då till Lycksele, så gick ju inte, han körde fast. Så de fick dra han med häst till Lycksele. Ja, bilköpet blev en flopp, minst sagt. Bilen blev väldigt lite använd för de 5 000 kronor den kostade för 124 år sedan. Och 5 000 kronor i början på seklet, ja, det var mycket pengar. Om man skulle försöka mäta det i dagens pengar? Ja, det är ett antal 100 000 i alla fall. Jag kan inte exakt. Ja, man kan ju säga att det har hänt lite på 125 år. Ja, det också. Och de fanns även med gummihjul. Alltså typ cykeldäck i princip, blir jag lite grövre. Styrningen här är ju speciell. Ja, det är den första när man styr med framhjul. Tidigare modell före den här hade bara 3 hjul. Man hade bara ett framhjul som man ändrade. Den var ju väldigt skitig då när jag gjorde ren och gjorde i ordningen då. Efter att den hade stått utställd i många år. Och då var det ju olja och fett på allt det här gula. Det såg ut som att det var brunt, men det var skit. Så jag har ju tvättat med ammoniak, var det enda som kunde ta den här gamla olja och fettet. Men man fick vara försiktig, för färgen ville också följa med. Ja, det går inte att dra på dagens avfettning eller? Nej, det gör man ju inte. Och jag lappar ju bara till han lite, han är ju lite trasig i läder och sånt. Men man vill ju inte klä om heller, så att jag limmar ner det bara lite så att det ska se någorlunda helt ut. Sen var det ju belysning, var ju såna här karbidlampor då, som var vanliga där vid 1900-talets början. Tände man hade ju karbid i och så, vatten som droppade ner på karbid, då blir det ju en acetylengas, tror jag det är. Som lyser väl lite grann, jag tror inte de lyser där jättemycket. Men. Och sufflett var det på, det var ju öppet framåt, så att det var väl inte mycket skydd direkt. Det är ju lite roligt, den här så kallade ratten, som är ju bara en spak. Och den har någon slags visare, så den ska visa vart man har hjul rakt fram nu till exempel. Ja, det är som en liten skeppare typ? Ja, det är som, lite sånt. Sen är det ett antal olika reglage här. Det är ju dels en planetväxel då, så han hade ju som 2 växlar fram och en back. Men sen när man skulle starta upp den så var det ju flera reglage här. Både man skulle ställa förgaser, alltså luften, man ska ställa bränslet och man ska ställa tändningen och få det då rätt för att få igång den. Jag tror inte att det var så där jättelätt. Och det måste hitta rätt läge, va? Rätt bensinblandning, luftblandning och tändning även rätt på något sätt. Så nu lärde man sig kanske det också med tiden, men jag tror inte som sagt att det var alldeles så snabbt få igång den. Man hoppade inte in när man skulle till kiosken. Utan det var nog mer att planera. Man skulle ut en söndagsutflykt eller något kanske. Men Benz alltså, det var innan det blev Mercedes-Benz? Ja, Carl Benz var ju den som var fader till den här bilen då. Och han hade ju sin första bil färdig 1890-talets början som var 3-hjulig då, som jag sa tidigare. Och sen då kom den här modellen med 4 hjul då, när han upptäckte att det gick att göra styrning på 4 hjul. Här var de ute och racea på gården i alla fall? Ja, de hade dragit ut och han hade ju ett garage. Men du skulle även kunna ta passagerare framför då? Ja, det kallas ju vis-à-vis på franska, att man sitter mitt emot varandra. Gäller inte att ha så långa personer där fram då, för då skymmer ju sikten. Ja, men det gick nog ganska sakta, så att det gick nog bra. Annars hade man ju visan som såg att man körde rakt fram. Ja.
Nej, det fanns lite, även modeller som hade säte åt andra hållet, så det fanns lite olika. Dosa dos tror jag det hette, de satt efter varann. Och den användes som sagt fram till 1928. Sen använde museet den 1930 i ett barnets dagståg här i stan. Det är vad jag vet sista gången. Men man vet ändå inte hur långt den har rullat? Det finns ingen... Nej, det finns ju inga sådana hastighetsmätare eller vägmärken. Det finns ju inga sådana instrument överhuvudtaget. Utan det är en väldigt simpel maskin om man säger, jämfört med dagens. Så det är stor skillnad. Och där bak hittar vi maskinen som driver denna 125-åriga klenod framåt på sina 6 hästkrafter. Ja, det är då en encylindrig fyrtaktsmotor med droppsmöjning. Man fick stanna efter några kilometer och öppna här så man smöjde ramlagren. Den hade ju ingen förgasare utan det är bara en slags tank för bensin där luften drog förbi. Nu fattades ett rör här. Så att han tog med sig ångorna in i motorn då. Så det var också väldigt simpelt. En ventil, avgasventil finns. Och annars ja, är det väl som en motor, enkel motor. Man kunde även öppna här och titta ner då i vevhuset. Sen hade han ingen kylare utan hade såna här vattentankar då på sidorna här. Som ju knappt kylde någonting. Utan han kokade ju bort vatten då. 15 liter per mil ungefär. Så man fick ju stanna och fylla på hela tiden. En släpkärra bakom då med donkar? Nej, det är ingen kula på han. Det var inte uppfunnet då. Nej, just det. Häst och vagn bakom med vatten. Ja, fick väl ha dunkar. Det fanns ju bäckar och stannade så att de stannade väl när det var lämpligt och fyllde på. Det lät ju som det var ganska bökigt att rulla på med den här. Ja, det är väl därför den som sagt varit lite använd. Att man skulle vara ingenjör för att kunna köra och få igång den och köra. Man ser ju här är remdrift också med olika stora remmar. Man flyttar dem mellan olika stora remskivor då för att få olika utväxling. Och sen är det kedjedrift då från den här så kallade växellådan, man ska kalla det, fram till hjulen. Och den har ju en slags differential faktiskt också där mitt under här. Så att hjulen går oberoende av varandra. Vart var avgassystemet någonstans då? Ja, det är under faktiskt. Och det är en ljuddämpare typ modern. Och en rördel till den där fattas också. Och bensin fanns ju redan på den tiden. Och då köpte man ju bensin på apoteket. Per liter ska jag tro eller något sånt. Ja, jag vet inte, kanske fanns någon slags dunkar eller tunnor med bensin, det vet jag inte. Men jag vet att man köpte det på apoteket i alla fall. Det fanns inga bensinstationer på den tiden. Det är ju vid start då, att veva igång den och det är nog inte så lätt. Ska se vad är just så. Så länge sedan kom jag tog så där. Han går ju runt i alla fall, jag har ju smort upp den. Men den här veven är en nött också. Och det är bra kompression på den. Den här då? Ja, det där är en finess. Det är alltså en backspärr. Eftersom det är så svag motor, den är ju bara på 6 hästar. Så kunde man ju komma till tvära backar när den inte orkar upp. Då släppte man ner den där, så den här spetsen ner i gruset så att den inte rullar bakåt. Och så höll den där emot, så varje meter du kom upp så höll den där kvar bilen i backen i alla fall. Du fick ha någon som gick bakom då, eller styrde du inifrån? Nej, det styrde inifrån. Det går en vajer dit. Den är bara bort, den här är remskivan. Ja, det där har man byggt bort med dagens bilar. Ja, det finns det inte. Nu är det till och med elektrisk parkeringsbroms. Jag kan ju berätta om försäljningssiffrorna på Benz bilar där i början. Han började ju sälja 1887 och då sålde han 25 bilar. Och sen ökade på då 91, 93, 44 uppåt till då år 1900 då, som var sista av den här modellen. Då sålde han 603 bilar. Och det var ju mest i Tyskland och några i Frankrike tror jag också. Jag vet ju att det har funnits de som skulle vilja köra det London-Brighton-racet med den här. Men jag tror ju att det blev också ganska jobbigt. Han är lite för dålig. Bilar som kom i början på 1900-talet, 1903-1905, då började de mer likna bilar. Även Benz. Och de slogs ju då. Benz slogs ihop med Daimler 1920 och blev Mercedes-Benz. Det var de 2 pionjärerna i Tyskland. Daimler var bara året efter så hade han sin bil färdig. Så det är bilismens vagga.
Ja, det var ju lättmekat i alla fall. Ja, jo, det har gått någon plats. Det är någonting som har blivit sämre med åren. Ja, nu kan man ju knappt byta strålkastarlampor ens på bilarna. Nej. Men i just avseendet med den här bilen då kan man ju faktiskt inte säga att det var bättre för. Nej, det kan jag nog hålla med om. Det var för entusiaster, det var ingen vardagsbilist som kunde använda en sån här. Men man måste ju vara högst i kvarteret när man köpte en sån här bil i alla fall då. Ja, det är klart. Han måste väl ha varit teknikintresserad och ja, optimist kanske också. Tänkte, för han provkörde han i Stockholm på gatorna där, stenlagda gator, och det är klart, då gick det ju bra. Så man då väl fått igång honom. Men just här uppe i Norrland var det bara kärrvägar, så att det 6 hästkrafter på den här 650 kilo tunga bilen, och så sjönk han ner då i hjulspår och sånt, så att det är klart, det gick ju inte.